Du, vad var det som, var det påsken som spökade eller vad var det som hände här under första kvartalet? Vi har ju en negativ kalendereffekt i Q1, och du kan säga när påsken infaller ger oss alltid en negativ effekt på den månaden. Så att tittar man tillbaka till exempel på 2017 års vd-ord, så skrev jag där att vi har en positiv kalendereffekt 2017. Och den förbyts ju då i negativ 2018 när påsken infaller i mars. Så jag tycker vi har fått en bra start på året faktiskt. Men då blir det positivt nu då under andra kvartalet kalendermässigt. Kalendermässigt ska vi ha tillbaka den effekten i andra kvartalet, ja. Du, ni har byggt lite större lager. Är det också en effekt av det här eller vad beror det på? Nej, det är en helt medveten ökning som egentligen speglar det vi tror om framtiden. Det Hur vill ser säga du? att vi tror på fortsatt tillväxt, och då måste vi dimensionera lagret därefter. Okej, hur ser du, om du ser framtiden fortsatt tillväxt, hur ser du på resten av det här året om vi ska försöka hålla, ja, inte vara allt för långsiktiga? Jag är positiv som jag har varit i perioder. Vi har en bra införsäljning för hösten. Vi har vad jag tror var en positiv kalendereffekt i Q2. Så att jag ser ingen anledning att ändra den positiva synen jag har haft på något sätt.